spela 0% där. Bakom Magnus som är till med nya Martin Flagbrand. Som är bara lite här och matcher med halvorna. Jag har nummer 5 på Tundercaféring, Rikard Mangrön. Som då alltså är 10 sekunder bakom. Och bakom Mangrön så är det till med nummer 7, Tommy Boström. Tommy här ligger alltså ungefär 20 sekunder bakom. Och bakom Tommy har vi bara 5 sekunder kvar till bil nummer 12, Roger Bergman. Och så vill jag återigen påminna om att vi är bakom er som håller ut med att släppa sig vidare. Vi ska hänga på. Det var en bra hyggelig. På vår stabila topp 3 har vi kvar Patrik Sigurdens första plats som leder med 10 sekunder nu över Patrik Sigurdens. Patrik då leder över Tommy Sundqvist här med 20 sekunder ungefär. Och där bakom det har vi Tommy Boström som jagar Magnus med 16 sekunder till godo. Och 12 sekunder bakom Tommy Boström har vi bil nummer 12, Roger Bergman, på nionde plats.
fortfarande ganska stabilt att Patrik Kinberg nu leder med 18 sekunder över Patrik på det. Han har dragit ifrån där lite grann. Bakom Patrik kommer till att ta på en stund. Följd av Rickard Malmlöv som nu är på fjärde punkten. Där har vi Rickard Malmlöv med 18 sekunder bakom Isaksson. Och det är lite grann bra för dagen med Isaksson med 18 sekunder. Det är Malmö som kan få släppet här. Men som bara är en sekund bakom Björn Dahl. Och så är det där på Martin Slavgrand. Det är 8 sekunder kvar i Malmö. Och bakom Martin har vi Tommy Boström. Som alltså bara är 2 sekunder kvar innan han är i kapp Martin Slavgrand. Sekunder över Patrik Borén. Och bakom honom har vi Tommy Sundqvist fortfarande. Med rejäl ledning med Fredrik Gustafsson. Och vi har kommit är nu jagad av Rickard Malmlöv här. Okej, med 13 sekunder. Och bakom Rickard Malmlöv har vi alltså bil nummer 9. Martin Slagbrand som är 10 sekunder. Men så har Magnus Björndal bara bakom sig med 1 sekund. Nästan exakt på sjunde plats. Bakom Magnus ser vi sedan Tommy Boström som ligger på åttonde plats. Med ungefär 14 sekunder så har jag den här plats. Inte 8 minuter kvar så har vi alltså Patrik Kinberg kvar till plats fortfarande. Och han leder med 19 sekunder över Patrik Kinberg som ligger på andra plats. Bakom Patrik har vi Tommy Sundqvist på tredje plats fortfarande. Som leder med en hel del över nästa placering. Där har vi nummer 4, nej nummer 10, Fredrik Isaksson på fjärde plats. Som då leder med Isaksson. Där sitter en Fredrik Isaksson, ligger 12 sekunder före klassplaceringen av Rickard Malmlöv. Och bakom Rickard med Rickard Isaksson har vi Magnus Björndal nu. Och är alltså 13 sekunder bakom och har bara 4 sekunder kvar bak till Rickard Isaksson som jagar där. Bakom Isaksson till att det blir en Rickard Isaksson. Som är ungefär 9 sekunder bakom. Där så har vi Roger Bergman nu med 9
lite tunn rökhaket på den sidan på andra plats. Men om vi ser den under stora glappet där har vi Björndal som upp på femte placeringen. Bakom Björndal ser vi också då Tony Bostad som har tagit upp på sjätte plats. Och så ska vi se Magnus leder över Tony med ungefär 13-14 sekunder. Och bakom Tony har vi Magnus Kavram på sjunde plats. Och där är han alltså 4 sekunder bakom Tony. Rickard Malle som tydligen låg till höger upp. Läckas upp till höger till med sin bil. Han kanske kommer in i det. Det gör han. Och han ligger på 8 plats nu. Följd av Roger Bergman, bil nummer 12. Som har alltså bara ett små sekunder bakom. Då har vi alltså Patrik Stigenberg på första plats fortfarande. Det är 20 sekunder som har inträffat med hela loppet. Nu är det 4 minuter kvar. Här, tryck. Tony Stump på andra plats som leder över Patrik Bodén med ett varv i sin tid. Patrik Bodén har fått lite skimmer. Bilen är inte varit på banan för ett tag. Och bakom honom har vi Fredrik Isaksson som är nuvarande. Bara leder med 20 sekunder ungefär. Bakom Fredrik fortfarande Magnus Björndal. Vi ser Fredrik stoppade upp till tredje placeringen nu och har alltså ett brons i sikte. Patrik Bodén nere på fjärde plats. Följd av Björndal då alltså. Så vi får inte upp till Fredrik här snart. Där kom Magnus Björndal in på fjärde placeringen som han åkte upp och in hela det här. Och så har då alltså, vi ser 18 sekunder som han måste komma ikapp för att få det här bronset. Han är följd av Tony Bostad som är på femte placeringen då. Och som då har bara 6 sekunder kvar i den här ikapp Björndal. Bakom kommer det Martin Klagran, bilen en 9 på sjätte placering. Som har 7 sekunder i den här ikapp Tony. Nu får det rika någonting här. Magnus Björndal. Magnus leder han också över Martin Slagram i bilen med 9. Och Martin tar nu in en tid här med 50 placeringen och 8 sekunder kvar till framgången över Björndal. Martin Slagram har kommit god rum på sjätte plats. Och han har... Jag har innan han är kappslagbladet på alla fem platser. Bakom båten har vi Rickard Malmö. Bilen är 5 på 7 plats. Sen har vi... Och han leder...